Det finns många sätt att ta sig till våra nya lokaler här på Vasagatan. Ett av alternativen, de ligger här uppe och är tunnelbanan, uppgång Vasagatan, ungefär 100 meter ifrån butiken, ett stenkast. Och på andra sidan, Stockholm centralstation. Hit kan du komma med tåg, hit kan du komma med buss, hit kan du komma med Arlanda Express om du har flugit hit till Stockholm och direkt anslutning till butiken. I anslutningen till butiken så har vi också två lastzoner, bland annat en här ute på gatan om du kanske har köpt en lite större skrivare för att lyfta in i din bil och enkelt transportera iväg. Och har du hyrt lite större utrustning av oss så har vi en lastzon här på baksidan så att du enkelt får med dig all din utrustning. Det går ju även bra att ta bilen hit till oss på Scandinavian Foto, bland annat parkeringsplatsen här på Centralplan. Kärratongaraget. Här kan man parkera, P-hus, Klarabergsgatan. Här kan man stå, Citygaraget, Mäster Samuelsgatan 61. Zenit, Klara Norra Kyrkogata 14. Eller varför inte Continentalgaraget på Mäster Samuelsgatan 69. Som du ser så finns det väldigt många sätt att ta sig till våra nya butik här på Vasagatan 14. Men oavsett hur du tar dig hit så är du alltid lika välkommen till oss på Scandinavian Foto.